Sega. Hallå folkens, här är Vanus Assisto och välkommen i nästa vlogg. Ja, här är några dock jag ser en sån. Det är Bly skola, nej, klassagrilling. Ja, klassagrilling. Och så är jag med där. Så blir det säkert så halvt kurslig. Ja. Vad ska jag säga, alltså. Han, Mr. Trevo, kom rest till mig. Och så blir han för en vecka. Så kanske blir den andra delen av filmen där. Vi ser att det blir i en text under filmen. Hoppa. Vi ser att det var bara klipp limmen till denna filmen. Yes, så vi har sån här fint var. Ja, så det blir säkert helt kuschlig. Så är fara eller ja, så är fara. Adios.